Tjena, jag kanske har flera stänkare den här veckan. Tillbaka från Halmstad. Då behöver vi lite läskande. Så vi kör på med en Cosmopolitan idag. Till det behöver vi vodka. Ny laddning. Ja, Borisov. Blir lite bra. Häller i lite sådär. Så. Svett? Ja, en lagom. Så. Lite chandra. Lilla flaskan. En liter. Kör sådär. Och sen i med lite tranbärsjuice. Och jag håller på att glömma. Is. Den är inte riktigt klar. Det är inte så det kommer gå. Det här går inte bra. Nej, vi skiter i sig ändå. Det var inte färdigt. Men lime ska det vara, eller hur? Är du med? Ja. Bra Henrik, det var ni med dig. Nu har jag ingen ren kniv. Skitbra. Men det var jag här. Titta på fan. Sådär. Det ska vara halvur. Ja, jag pressar i lite så. I glaset. Liten skvätt här också. Det blir perfekt. Det här man behöver ha efter en trip ner i Halmstad. Ja, det känns som så. Att det kan behövas. Inga tekniska missar så länge. Jag tror den sitter. Jag tror du satt på en sån äcklig tröja då? Nej, jag känner att det behövdes. Den är så jävla snygg. Sådär. Ska vi hälla upp. Det ska egentligen vara citronvodka i också. Men då har jag tyvärr ingen hemma. Så det får bli sådär. Finns lite kvar här till. Efter stöten sen. Sådär. Det smakar vi av. Varsågod. Ja, jag kan ta. Vi går ut och sätter oss eller? Ja, vi går ut och sätter oss. Ja, det är fel att ha fått den här veckan då. Ja, jag tycker jag lyckas ganska bra. Och det spillde jag. Vi är på gång och ska dra ner och bada. Jag tror det kan vara ganska kallt i vattnet. Ja, sen Halmstad-limpan har ju fixat till benen här som ni ser. Ja. Det var ju en brud som sa till honom att ta av sig strumporna i skorna. Ja, precis. Så då blir det så här. Nej, inte de har bra. Inte många rätt. Nej, de har inte. Är inte det här en tjejdricka? Jo, det är en tjejdricka. Det faller brudarna för ganska lätt. Mm. Mm, det var... Har vi något mer att gå igenom sen Halmstad? Du var med i sommarkravet klipp också. Ja, det gick jävligt bra faktiskt. Du höll på att bli upphånglad av Östersundsdåren också. Ja, det var inte lika trevligt, men han var helt okej ändå. Han var lite klängig på dig. Ja, men det ordnade sig. Så det var lugnt. Ja, blev det något kvart i tre dag då? Nej, tyvärr. Vi stannade kvar till 4:30 på morgonen, tror jag. Hör du det? Ja. På beachen? Ja. Det är ingen nakenbad? Nej, inte för mig. Så, det var lugnt. Ja, men desto roligare var ju att Limpos Lus gick in och band. Ja, ni gjorde det. Se, 3:22 i odds. Och det var ju riktigt, riktigt bra. Ja, Kemal TT alltså? Kemal TT, ja. I den här veckan tror jag Beras flicka vinner ganska lätt. Spets är slut. Det är bortvall av Åke Svanset. Ja, det brukar alltid gå bra. Okej. Ja, sen var det någon som fick rätt i det här Spanien också, va? Ja, jag körde ju ingen balkonkörning utan jag tog det på... Ja, de fick vinna fotbolls-VM till slut. Ja. Pauli lotsade vägen. Ja, det var den jävla bläckfiskens förtjänst. Nej, inte helt, men spelarna fixade. Men idag är det kval till Storchampionatet också. Ja, Jullan är struken, min vinnare sen i vintras. Tråkigt för Lennart Persson och kretsen kring hästen. Jag tror den hade vunnit annars. Ja, det är klart du tror det. Det är ju... Du måste in och kolla ordentligt sen ikväll. Och hitta vinnarna till nästa vecka. Ja,
Jag har hört att Ville och Anton Basira åt ner och ska titta på loppen. De gör det? Ja. Kolla inte in brunar och sånt. Förväl, reka lite. Reka lite innan. Se vad utbudet är. Så, det är väl det som händer. Ja. Igår är det bra. Igår var det bra travet. Vi kommer på TV. Ja, och Limpo kom inte överens med vakterna. Vilka jävla idioter det är på Örebro. Fy fan. Ja, vad hände? Det får de ju ta bort. Vad hände? De får inte ha med sig egen öl in på Örebro-travet. Utan man ska köpa öl där inne, då får man bara vara inom ett område att dricka. Ja, det är väl så det gäller på alla travbanor. Nej. Örebro var ju extra nitiska. Ja. Jävla grimpick. Ja, nu glömmer vi det och nu går vi vidare istället. Ja. Nu, vad var det med? Nej, jag vet inte. Vi ska ner till beachen snart. Ja, så vi säger väl skål och en trevlig. Ja, skål. Skål.